I den här uppgiften så ska jag bestämma antalet bakterier klockan 9.00 och klockan 12.30 Och jag ser sambandet då som bestämmer hur många bakterier jag har. ser ut på det här sättet. Där X är antalet timmar efter klockan 09.00 Så klockan 09.00 Då är ju X lika med 0. Så jag ersätter X med 0 så jag får F av 0. En lika med 200 000 multiplicerat med 1,04 upphöjt till 0. Och det som står här det är detsamma som något startvärde. Och när jag upphöjer till 0 så får jag ju 1. Så 1,04 upphöjt till 0 det är 1. Så det här startvärdet då 200 000 är antalet bakterier när jag börjar med det här försöket klockan 09.00. Så 200 000 är det klockan 09.00 Och klockan 12.30 Då måste X då vara Det här är ju antalet timmar efter klockan 9, så jag räknar 9, 10, 11, 12. Det är 3 timmar. Och sen 30 minuter till, så 3,5 timmar. Så F av 3,5 lika med 200 000 gånger 1,04 upphöjt till 3,5 sådär. 200. Här måste vi räkna. Vi ska se vad vi får fram här. Så. Menyval 1 för att komma in i beräkningsläget. 200 000 gånger 1,04 Upphöjt till 3,5. Och det här blir då 428,13 eller någonting sånt där. Va? 1394. Så eh, vi får ju avrunda här. Och då är frågan. Hur många värdesiffror har vi? Hur stor noggrannhet kan vi ha i det här? Eh, I den här uppgiften. Ja, om vi avrundar till hela tusental i alla fall så får vi då 229 000. Så ungefär 229 000. Sådär. Så... Svar. Vi måste redovisa vårt svar här. Klockan 09.00 finns 200 000 Bakterier. Och klockan 12.30 finns 229 000 bakterier.